Hej Max. Hej. Nu är det dags. Ja. Dags. Det bär av mot Åmål. Fucking Åmål. Ser du vägen? Nej. Det behövs inte. Hej. Lätt rekordtungt för mig. Fy fan vad tungt Max. Nu börjar uppförsbacken till toppen. Du står allt och håller själv bara. Nej. Jo. Nej. Ja. Ja. En topp på 301 meter, var det? Ja. Känns fan som 8000 meter. Det ser inte så brant ut i kameran. Och det kanske det gör. Eftersom du ligger i backen. Alltså det här är ju inte stig, det här är ju berg. För fan. Med 100 ton. Ja, eftersom det är så blött. Ja, vi glider. Här är den lilla stugan på toppen av Åmål, antar jag. Och här inne är det med lite kamin, tre kojar. Hur många grader har vi då? 20. Inne, aha, det var ingen där. Där la vi packningen. Upp och titta. Oj! Yeah, boy. Inte ens i närheten av lika fint i kameran. Oj! Det var fint. Live i alla fall. Ja, vi går väl in och packar upp då. Hade inte behövt ha haft med såg ens. Är det här bastu? Ja. Vad är bastun jag hoppades på skulle finnas här? Yeah. Vem är det som bär upp all ved hit? Mariestad hängde med hela vägen hit med. Fast den är köpt här. I Åmål. Vi är i Åmål alltså. Aldrig varit det. Första gången jag är i Åmål. Väldigt fint i Åmål måste jag säga. Eller Åmål ligger typ där borta. I mitt finger nu tror jag. Där har vi Åmål. Bakom det där berget. Där spelades den ökända filmen in. Den som vi alla lever och älskar efter idag. Sen, det var faktiskt där efter sluttningen och där. Där spelades Sagan om ringen in. Vi tog inte med oss något vatten. Alls. Vi läste på nätet att det gick att dricka i alla bäckar. Bara det att vi upptäckte ju då när vi kom hit att vi är på toppen av ett berg. Det är inte så mycket bäckar som rinner uppåt. Vi fick ju upp. Vi får nog ta stigen tillbaka. För att vi blev besegrade, Max. Av lössen. Vad är det? Ringa skor. Ringa skor? Så ryker det. Vi håller på och diskar stekpannan som vi använder idag. Skrapar den av skon. Åh, vad varmt det var. Byter om, Max? Ja. Nu har myslampan kommit på. Vi, efter mycket bärs, så lagar vi Martins mat. Det här kommer ju fan explodera. Man skulle bara hälla i vatten. Man lägger i maten i en påse. Skulle man bara hälla vatten i så skulle det bli varmt. Oh, jävlar! Vad är så illa? Kolla, det kokar här. Gör det? Ja. Vad fan har han gett oss? Vad har vi ätit Lucifer's mer? Lucifer's love. Och? Alla hans jävla... Alla Martins sån här energy bars. Åh, mitt i natten. Som vanligt. Hugga ved. Så jävla kallt med långkalsongen bara. Åh.
fan vad jobbigt det är att gå i terräng när man är trött. Trött. Klyved. Klyved, ja. Fyller kliven. Yeah. Oj. Batterinivå låg. God morgon, Max. Hej. Ser dina tår? Här uppe sov jag. Jävligt högt ändå. Oj. Ja, så kan det gå. Hur var natten här? Ja. Du får en skala 1-10, hur tycker du? Hur var toppstugan? Var den toppen? Ja. Ja, den var faktiskt det. Så idag så ska vi till nästa stuga. Vad heter den då? Ja, jag råkade ju läsa fel först. Så jag trodde det var mjölkudden. Livet som du släktiker. Mjölkudden heter den faktiskt. Och dit ska vi, och där är det en fiske. Hej då, toppstugan. Hej då, bloggen. Hej, Max. Hej. Det som rinner... Alltså, du är så jävla lat. Jag var tvungen att stanna efter vägen. För lyckan har vänt. Vi häller bara massa smör på det här sen. Alltså, du, här... Jag hade kunnat plocka fan, alltså en hel... Fy fan, varför har vi ingen papperspåse här också? Du såg det. Ja. Du, under granen. Den som ligger ner. Det är alltså, det är sjukt mycket. Fan, coolt alltså. Då har vi parkerat bilen. Nu ska vi till nästa ställe. Där är Alvorsfan. Ja. Fan, fint att vara här. Jag ska fiska här. Lite spö. Yeah. Va? Ja. Jag vet inte vad han sa. Hur går det, Max? Är det inte på såna här ställen näcken finns? Det är längre resa att gå. Men... inte så mycket uppför i alla fall. Men vänta då, Max. Jag tar lite vikt av dig då. Det är som att sitta på en stol. Det blev inte som vi hade tänkt oss. Det började bra. Rakt och fint. Sen blev det tätt in på kanten på sjön. Det är så jävla löjligt. Alltså bokstavligen. Det har du vid sidan av mig. Och här sitter jag. Halt och äckligt och jobbigt. Och med så tung packning. Men gud vilken fin sjö det är. Jag tror jag har bara rent stup bakom. Ja. Hur fan. Oh, efter mycket om och men. Jag är helt tyngsur. Det ser man att du också är. Jag ser exakt likadan ut. Det här är den lilla stugan. Med lite vindskydd och... Jag ser ditt crib. Ja, det var ju inte stort. Knappt så jag ställer upp en gång. Ser taket. Och utsikt. Det var allt. 18-7-17 var det. Ja. Framtiden. 18, nej 18-7, det är ju i juli. Åh. Här ska vi ju sitta och grilla. Ja, det är helt sjukt. Vi sitter här ute. Men nu ser vårt lilla krypin ut. Alltså det är riktigt liten och mysig stuga. Där uppe ska jag sova. Max där nere. Våra väskor och vårt skafferi. Dagens fångst. Du är duktig du, Max. Du har fin utsikt. Så nu tittar ju inte jag där.
Oh, lite bärs. Smörstekta kantareller. Utsikten är så guld. Ja, mycket högre betyg på den här stugan faktiskt. Nu äntligen Max, är det dags att äta. Ja, boy. Instagram-bild här. Nej, ja. Okej, ta lite svamp då. Och så vill jag höra, halv åtta hos mig. Det är bäst va? Och utsikten har vi nämnt den. Då började vi äntligen få igång elden. Det var pissblött så vi är tvungna att grilla ved. Luktar liksom bastu här. Det blir alltid så osexigt när man drar på blixten. Jag hade inget att hänga i så jag tog ett gammalt mettrassel jag har. Där uppe i stugan. Tänk så slå blixten igen nu, Max. Tänk om. Vi ser en sork. Den har inte upptäckt oss än. Oj, den är här igen. Hej lilla vän. Oj. Du ska vara rädd. Hej. Jaha, är det mask du är ute efter? Oj. Nej, det här var ett riktigt bra ställe förutom vi dödade 6 spindlar inne igår. Stora. Vi var lite nervösa så att vi drack mer. Sen var det bra. Helt glasklart. Jesus. Största kantarellen jag har hittat. Jag blir nästan gladare för det är en fisk. Man slipper ju rensa, eller ja. Jätte så här med inälver och skit.